Nej. Ja. Hjärtligt välkomna allesammans till gymnasieskolan och Aspergsalen. Vi ska framföra ett collage av musikalen Hairspray för er väl här. Innan vi börjar så vill jag bara att ni tittar till på era mobiltelefoner, att ni stänger av dem lite grann under den här timmen som föreställningen är. Jag vill säga att olyckan har varit framme lite här för oss. Det är en av dansarna som har stukat sin fot. Men han är med och kör allt vad han kan. Så om han haltar lite så får ni överse. Jag hoppas att ni ska få en trevlig stund här. Och att vi värmer upp dem med en varm applåd. Oh,
Sponsrat av Ultrafast hårspray. Yeah.
soptunnor. Stäng av det där oljudet, jag försöker faktiskt stryka här. Men lite oljud, det kunde kalla en show. Förvandla dig gärna till dynga. I sist tävlar, det är ny dans. Klick, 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 klick. Jag kan knappt höra mig själv tänka. Hur går det då med kriseringarna? Ätna! Jag är här inne, Prudy. Tracy. Ätna är tvätten klar? Ja, det blir $3 tack. Dyrtvättal. Mamelucker. Ledsen, men vissa personliga fläckar krävde hårt arbete. Jag förstår inte vad du menar. För hon lyssnar på sån här skräpmusik. Min dotter är minsann på frimärksklubben. Varje eftermiddag. Verkligen, för din dotter råkar vara... Vad är det där? Skuttande skatan? Ser det hysteriskt ut? Du vill lägga charader och kriset igång. Du?